och välkomna till GTA! GTA! Oj! Jo, men jag tog lite skad... Nej, jag gjorde inte. Vi... Nej, vi har inte Friendly Fire på. Nej, vi är med i samma klubb så att säga. Ja, in the club. In the club. Snygga clubkläder. Ja. Tack. Oj, den flög inte. Nej. Nej. Det ser ut som din... Den flög iväg. Sluta nu. Vi ska... Ja, men... Jo, det är visst den här som låter. Hörde låter du inte den som då? Nej. Så lät den. Du har knarkat. Det lät så. Nej, men jag ska... Fast, nej, men du ska. Ja, precis. Jag ska... Oj. Oh my god! Nu åker jag upp den! Oh my god, du skulle sett hur det såg ut. Vad? Aj! Oh, whip it! Jag ser inte dig. Whip it! Vart är... Nej, du är en kanin! Whip it! Kolla på mig då, kolla på mig då, kolla på rökmolnet som blir. Åh, jäklar! Vad fan stod det? Det var några knappar. Jag hann inte läsa upp i vänstra hörnet. Vad stod det? E2N-delusion. Håll E2N-delusion. L-sprint, target. Look at my balls! Kolla på min ball! Lång! Jäklar, vad... Vad bra gjort den var ändå. Åh, jag kliar mig i örat. Jag vill kunna köra min bil. Kan... Nej, skäller du? Aj! Du dödar mig! Jag äter upp kärringen som står där. Rank up! Jag åt upp tanten. Nej, jag åkte ur motorcykelklubben och alltihopa. Va? Ja. Weird! Vart är du då? Ja, men jag fick spåna en bit bort. Du dödade mig ju. Ja, men alltså... Va? Dog du? Dog du på riktigt? Ja, ja. Jag fick spåna fan 3 kvarter bort. Men fick du spåna som kanin då? Människa. Nej! Jo. Kom här, kom här. Kolla nu. Kolla nu. Var du... Vänta, jag ska visa. Springer skäller. Jag ska äta upp den här. Det ser så dumt ut. Nej! Din jävel! Du avlivade mig ju din... Ja, ditt snus. Jag kände att det var dags för det. Ja, men för fan vad illa. Nej, det ligger inte inne på collectibles, gör den inte. Det var otippat. Nu får inte jag vart nu är inte jag med i samma motorcykelgäng som dig. Nej, precis. Jag får bjuda in dig igen, för man åkte tydligen ut när man blev sån. Det var lite sjukt. Man kanske inte kan vara i motorcykelgäng och vara kanin och hund samtidigt. Nej, tydligen inte. Det är lite tråkigt kan jag tycka. Ja. Vi fick en video skickade på vart alla de här ligger någonstans. Det är en gammal video från förra gången de kom ut, men de verkar vara på samma ställe. Jajamän. Så jag tänkte att du skulle få visa vart nummer 2 är. Okej. Okay. Det säger du nu. Ja, men... Det fattar du, la! Ja, men det säger du nu. Jag vet för fan inte vart nummer 2... Vänta, jag ska kolla. Strax, typ 18 sekunder efter nummer 1. Ja, det är sant. Ja. Här har vi nummer 2. Den är... Är den nära? Oh my god, den är ju... Den här var för övrigt här. Vänta nu. Här var den. Vänta, hur får jag upp kartan? Start. Varför funkar det inte? Tryck på start. Nej, det är inte alltid den gör det. Så. där har vi den. Och där nere har vi ett hus. Fast det är ju det är för fan inte... Vi har ju inte hus på samma ställe ju. Nej. Här ska den vara. Fick du en checkpoint precis? Nej, jag får inte dina, men du får mina. Men ja, eftersom jag är ledaren. Okej. Det är bara att lite efter. Det lider. Jebboj. Det ska vara vid en kolautomat här någonstans. Mm, en sån vendingmaskin. Ja. Ish. Okej. Okay. Aj, men det var väl själva fan vad du kör. Jag åt ju aldrig såna där sist när det var sånt här. Nej, jag gjorde faktiskt inte. Varför vill man göra det? Vet du det? Alltså, om det inte är en collectible. Ja. Så lär du ju inte få någonting om du tar alla.
Nej, jag. Nu flyttar han sig till nummer 3 den här. Jaha, där! Han har ju 2 kartor uppe ju. Ja. Det var en rätt avancerad video. Vänta då, hur tar jag bort checkpointen? Varför kan jag inte... Helvete, jag hatar den här escape-menyn alltså. Jag hatar den. Så. Ja, I fixed åt you. Fask. Ja, här kör jag på den här. Han har ju flippat den skiten så att det blir ju upp och ner. Vänta då, hur ska jag göra det här nu då? Softies. Ja. Är du tvungen att förstöra? Det landade någon här. Här, nu ser jag typ. Han står här. Här någonstans. Ja. Åk dit. Men åk dit. Jaha. Jaha. Här är det en kolla. Du är fan med vägen hela tiden. Här någonstans. Här någonstans. Uppe i något här. Kan man gå vart då? Ja. I buss. Där är det ju. Vart är det? Jag ser det inte. Den är ju här. Här. Men jag ser det inte. Här. Den ser inte jag. Den ser jag. Jag äter den. Ja, jag kan inte äta den för jag ser den inte. Varför ser inte jag den? Det är ju oklart. Beep beep! Kolla! Hey, kolla! Jag är lite då lurvig, beep beep! Ja, men varför? Det här var ju sjukt störande. Varför kan inte jag se den? Är inte lite weird? Jo. Och du kan inte bara trycka på den ändå? Nej men alltså nej, jag ser det inte ens. I can't even see it, son. I can't even see it, son. Son. Jaha. Kom här, vänd dig häråt. Hej på mig! Vart är du ens? Jag är ute på vägen. Här kommer. Det kommer en ambulans här till den där jag sköt iväg. Sköt iväg? Du menar åt upp den här? Nej, jag sköt iväg dem med motorcykeln förut. Nej, men käka inte covid-personalen nu. Hej. Ja, vad söt du är. Vilken jävla hängbuk du har. Ja, det är så på riktigt. Ja. Jag kunde inte bita dig. Kan jag bita en bil? Nej, fasen. Kan man inte bli typ ko eller nånting? Det kan man säkert. Ja, nu ser jag den! What the fuck? Kom, eller jag menar, nu ska jag äta. Ja. Nu händer det saker och ting här. Ja. Jag springer åt ditt hörl. Du blev en gris! En liten gris i knoa. Jävlar, hur låter det? Precis som på riktigt. Ja! Det här var ju asbra ju! Det är som den där filmen med katterna. Vilken katt? Den otroliga vandringen eller vad den hette. Ja, just det. Jag tror inte du blir påkörd. Kan du hoppa på någon? Kasta den här. Se om du har någon attack på det där djuret. Det här var skitroligt. Jag kan squeala. Åh, jävlar! Jäklar vad du attackerar. Ja visst, det såg ut som något annat. Men hade du en attack för att låta sådär? Hörde du det? Ja. Vilken då? Om du trycker på kontroll så woofar du. Jaha! Aj! Du dödade mig! Ruff ruff, motherfuckers! Aj! Varför? Jag kan inte attackera dig. Jo då, med muset. Jag gör det. Det funkar på människorna, men det funkar inte på dig. Åh, jävlar vad jag Oj, kolla, nu sticker vi till 3:an, tycker jag. Ja, I'm dead-o. Men hur kommer man ur då? På E tror jag man gjorde det för att sluta hälsa. Ja, du får nog hålla in i E, gissar jag på. Det funkar inte. Jo, det funkar det. Oj, herregud, det tog ett tag. Jag ska bara... Så, nu är jag ute ur hallucinationen, men då måste du tyvärr ge mig en invite igen. I have. You have. Ja. Så. 76 stycken finns det såna här utspridda över hela kartan. Men är det collectibles dock? Alltså, om jag går det kan in du i se inventory, på någon collectibles-meny. In i collectibles så finns den inte där. Ah.
Så jag vet inte, men ändå så känner jag att jag vill ta allihopa. Det gör du faktiskt. Ifall det händer någonting. Ja, den har du menat så att man... Tänk om man får en perk att man alltid, när man har gjort det, så kan man förvandla sig när man vill. Ja, väl liksom bara ringa. Du betalar 10 000 så får du en sån där blomma. Exakt. Någonting sånt. Det hade man vet ju aldrig. Noise. Det, jag känner att det är värt att testa. Det den tredje är långt bort. Ja, jag är precis hack i härden, så det är lugnt. Ja, den är fortfarande jävligt långt bort. Hur långt snackar vi? Så långt som det kan komma, typ. Längst upp till vänster på kartan så är det en stad. Ja. Nu, är det nummer 3? Japp. Okej, okay, alltså, jaha. Jag kan ju sätta en 100 000 spänn på att det finns någon mer i stan, så jag vet inte varför han har lagt den som nummer 3. Ja, precis. Det var lite det jag menade. Att det, jag vet ju att det finns fler, för jag såg ju på kartan den stora över allihopa. Mm, jag vet faktiskt inte varför han har lagt den som nummer 3. Nej, det var konstigt. Jäklar vad du laggar. Jajamän. Du bara teleporterar ner hela tiden. Det ser skitdumt ut. I'm lagging, yo. Men när vi kommer så här långt bort så kanske det betyder att vi blir något helt annat djur. Ja, men jag tänker nästan så. Typ en prärievarg eller en antilop eller en ko eller någonting. Ja, exakt. Jag vet inte vad det finns för spel. Vad det finns för djur i GTA. För jag har aldrig kört singleplayer, så jag har ingen aning. Jag vet att det finns en antilop, för jag dödade den här om dagen. Jaha, jag vet eller att det ett finns rådjur, i alla fall. Någon så här dingo eller någonting. Någon vildhund, för det har jag sett en bild på. Ah. Och så, så kan man ju bli Bigfoot också. Ja, det krävs väldigt speciella förhållanden till det dock. Ja, vad var det? Mellan 4 och 8 på morgon i kraftig 3 dimma. 3 och 7, ja precis. Och du måste, och det är bara en speciell P8 som du... Hörrö, ditt gamla What? Röd! som du blir den av. Jajamän. Den är någonstans på Kiljed. Var är det i stan, sa du? Ja, ganska långt bort här. Okej. Okay. Var är du någonstans? Den är här-ish någonstans. Ja, ja. Vid en kaktus. Här är kanske den är. Jaha, det är Dios alltså... Mia. Det är alltså inte ni på stranden eller någonting sånt där? Nej. Jag ska se om jag kan få upp kartan lite bättre. Ja. Så står han så här och då är den... Fan, men ja. Jävla checkpointsen överallt. Ja, jag vet inte vad det är du gör med dem. Oj. Så, ja, blev jag äntligen av med den, tack. Jävla sjukt så att inte du ser mina checkpoints dock, men okej. Ja, det är lite jobbigt. Nu hoppar jag av den här rojen. Jaha, det är alltså där någonstans. Ja, det är en kruka. Den sitter i en kruka. Är någonstans. Okej. Okay. I en kruka, säger du? Ja, det kanske är på den här sidan av vägen i och för sig. Här har du en kaktus åtminstone. Ja, vad vill jag säga? Ja, det ska vara en stor rackare. Här. It's det ska vara en stor rackare. It's here. Då käkar jag den här. Do it. Njam. Och fy fan vad det lät, den skrek. Gjorde den? Ja. Hola. Nej! Jag är kiffebif! Nej, fy fan. Kom hit, ska jag skjuta den med en gång. Och gud vad blomman skriker! Ja. Nej, men det sagt, jag har inget emot katter. De är väldigt fina små djur. Mjau! Jag är lite kissemis! Ja, du är lite kissemis. Åh! Åh jäklar, du blev en sån där! Jajamän! Gud vad du låter. Och jag ska klia mig. Åh, vad jag kliar. Åh, fy fasen vad du låter. Nu måste vi se om den... Nej! Nej, flytta på det. Fan, inte döda mig! Ta dem här, vet du. Oh, jälar! Vad snabb du är! Den där låter ju helt vansinnig. Han är ju vansinnig. Jäklar! Du är ju snabb! Hur fan så du låter då? Jag ska ta bilen där då. Nej!
Fan också, dog han nu? Det här är nej. Jag blev knockad i alla fall, det kan jag säga. Ja. Nej, jag kan inte attackera, jag kan bara klia mig. Ah! Kom, kom. Oh! Ställ dig här. Till höger. Kom, kom till. Ja, kommer. Ja, det är lite... Åh, verkligen. Den går lite som den vill, alltså. Alltså, det här är ju rätt sjukt. Är de så här bra gjorda i singleplayer också? Pälsen ser ju lite weird ut, men ansiktet ser bra ut. Men pälsen ser ut så här weird i singleplayer också, tror jag. Ja, jo, det kan jag tänka mig. Den är, jag vet inte. Den ser elektrisk ut på något sätt. Jag ska... kolla min attack. Är du beredd? Ja. Oh my fucking god. Vilken hardcore attack du har. My life is complete. Jag är katt i GTA. Oh yeah. De ser inte så vältränade ut, någon av de här djuren. Kolla nu. Jag ska prova... Nej, vänta nu. Det var inget vatten här i. Jag skulle prova simma. Kan jag ta den här? Han kallar den för bjärt. Åh, vad kliar. Det skulle vara nice att kunna... Jag skulle vilja köra en bil med i den här formen. Ja, definitivt. Jag ska springa ner till vattnet. Jag måste se ifall jag kan simma. Ska du med? Ja, jag kommer. Åh, herregud. Den är ju sjukt snabb. Åh, shit! Jag dog. Det var ett stup där! Jag ska se om jag kan ta det chill ner för... Det var ett stup där! Och flög rätt ut. Åh, herregud. Wet ut gjorde jag. Ja, jag klarar mig ner i alla fall. Jag vet inte om man kan simma. Åh, här var det också rätt brant. Klarar jag det här hoppet, tror jag. Vi ska se. Ja, jag är en mjuk liten katt, så det är lugnt. Det är det, ja. Ja. Mjuk istället för fest. Ja, it's me. Nej, skjuter du nu? Nej, det är inte jag. Det är en till blomma här i stan. Är det? Nej. Ska se här. Nej, jag tvärdog! Jag instadrunkna! När du gick ner i vattnet? Ja. Ja, rätt åt dig. Ja, det gjorde jag. Så då var det en till? Ja, jag vet inte riktigt vart den är här borta. Kanske. Vi kan ta den lite snabbt. Se vad det blir för djur. Ja, lite snabbt var det, ja. Var det nummer 4 på den? Det var nummer 4 på den. Ja. I ett stort träd. Det här trädet är stort. Ja, jag tror att den är vid det här trädet här. Ja, här är den. Jag hör den. Jag slutar sikta. Ja, ups. Hör du? Här är den. Här. Ja, där. Njam! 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 Ja, det, du puffade till i min animation där. Ja, det gjorde jag rätt, kan jag säga. Nej, vad är det här? Jag är pudel! Fan, vad... Cabron! Nej! Ursäkta! Vad dumma de var. Ja. Däckade du ner i diket där? Ja, det är lite buggat. Det är med andra ord, det är fruktansvärt buggat. Ja, det är lite svårt att styra de här också, kan jag ju ta dem. Ja. Det här är så sjukt. Om man går in på en vanlig öppen server just nu, undrar om man ser djur lite här och där då. Ja, just det. Då folk kommer tro att man fuskar. Ja, de som inte vet om det. Ja. Ja, definitivt. Fast å andra sidan, kommer ett djur och springer i online, så den blir skjuten direkt. Oh ja, 100%. Ja, jag tror inte att någon bara, åh vad roligt, det här ska vi titta på kolla, lite. Kolla, ett djur. Ja, nej det tror jag inte. Ska vi slåss? Ja. Jag är på vägen. Ja. Jag kommer. Oj. Ja! Ja! Jag har inte träffat dig än. Inte jag heller. Jo, du har träffat mig. Nej!
Ja, för fasen, du hade bättre range än vad jag hade. Ja, för jag såg inte att den markerade som träff någon gång. Jaha. Det här var en rolig liten uppdatering, eller vad man nu ska kalla det för. Ja, det var det faktiskt. En liten add-on. Fast den lär väl inte vara kvar så länge, gissar jag. Vi fuskar i GTA. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna din tumme upp. Och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras nästa gång. Hej då! Hej då!